Hej hej och välkomna till Achievement Hunters. Jävla bra resor du har här. Det är jättebra, det är hästens. Hashtag inte sponsrad. Nej. Man ser det på färgen för hästens är ju faktiskt blåvit. Jaha, mm. Ja. Om jag kommer ihåg rätt. Det var länge sedan jag såg en sån reklam, men jag tror den var blåvit. Du köpte på Domus. Dollarstore faktiskt. Ja, det är gult och rött tror jag. Ja, just det. Ja, det här är som fake Dollarstore. Ja. Ska vi göra det enklaste först kanske? Ja, vi börjar med det enklaste först här idag. Vi har supersvåra achievements. Nej, det har vi inte. Setting up the mood. Varsågod. Och varsågod. Kan du tända här? Det är ju advent snart. Kanske har varit, jag vet inte. Ja, det här är ju... Det är ju... Vänta nu, är det advent efter jul? Varje söndag. Okej, okay, ja då var det igår. Okej, okay, ja, fjärde advent igår. Tja, tjoliho! Titta vad fint! Du tände ett, men alla andra tändes upp när du satt ut dem. Ja, de är väldigt flammable. Kan jag sätta kan få mig flint i stil, eller? Nej, jag gick inte av på kaktusen. Bara en dåre provar 20 gånger med samma sak. Ja, men jag kan ha klickat fel. För det går att sätta här på, vet jag. Nej! Jo. Det ska nej. Du. Jo, det ska du göra. Det har jag sett i custom maps. Nej. Nej, funkar inte det i vanilla. Nej. Eller i vanilla i survival. Nej. Vad dåligt. Ja, vi ska ha så här tillbe satan här. Ja, det är shrine. Ja, så. Och coolt. Där vill man inte vara, det ser jag. Nej, precis. Ska vi dra in i nether? Vi drar in i nether! Ja, yes, queen! Ful rulle! Mm. Och så ska vi plinga... Här, som sagt. Ja, det borde vi ha. Det är långt, det är träd i vägen och det är hål. Mm. Borde ta bort vissa träd kanske då. Ja, det är också. Vi kan ju flytta portalen, men det känns inte bra. Där hamnar man där ute ändå, tror jag, där den står nu. Ja, det är faktiskt möjligt att man gör. Om man har tur så gör man det. Om man har otur så hamnar vi någon annanstans och så hittar vi inte. Nej, så hittar vi inte det. Men det är ganska skönt nu ändå att vi har två portaler bredvid varandra som går till olika ställen. Ja, inne det menar du? För de är på olika höjd. Men de är typ bredvid varandra. Ja, de är rätt nära. Mm. Oj. Oj. Det är som ett äventyr att bara gå till portalen. Ja, känner mig som Indiana Jonas. Ja. Han, vänta, men det, var det där de skulle göra en ny av? Det kommer en nya med Harrison Ford. Ja. Yay, Hell's Bells! Hell's Bells! Det kan hänga kvar där, vi har så många. Och så är den i The End sen också. Ja. Nu skulle vi hämta Shroomlights. Ja, då ska vi ge dem portalen här, va? Din favoritlampa. Ska vi se vart den andra är. Där borta den. Till vänster om oss har vi ju portalen vi ska till som går till öknen. Var det inte där vi hade... Nej, jo. Vid den portalen fanns det väl blåskog. Var det där det var? Tror jag. Jag kan ju titta på kartan nu om vi har någon närheten. Ja, för jag kommer inte ihåg. Jag vet bara att vi såg det och tänkte här har vi Shroomlights, men sen har jag glömt vart det var. Mm, vi har ingen blåskog här. Det är inte rätt bort här då. Ingen vid portal. Vi har röd skog. Det duger. Där borta. Ja, det duger ju faktiskt. Är det här då? Men nej, inte alls. Nej. Vi ska genom eld och vatten. Alltså det är asmycket lava vi behöver gå över. Och jag vet inte vart vi gick för att komma från den där portalen. Men ska vi försöka komma bort till våran ökenportal då? Det är den jag tittar på. Gick vi inte förbi då? För vi såg ju där någonstans på vägen. Nej, det var vid portalen tror jag. Vi har en blå skog verkligen. Alltså jag har sett en sån, det vet jag. Det här är en jättebra väg som vi har gjort här. Ja, det här är perfekt. Ja. Man, det går inte alls lite krokigt här. Nej. Det går jättebra här. Gud vad du plockade upp den track. Ja, jag hade lite fullt inventory här tror jag. Ja, såg väl det. Det här är våran väg hemifrån ökenresan. Mm. Jättebra väg. Ja, jag älskar det. Här är jättetrevligt. Så där ja. Oh! Och sen tror jag att det blir lite mer här borta nämligen. Lava hav. Nej, men titta. Ja visst, här kan man pinbåla sig igenom. Ja, du flipper här. Ja. Det är jättekul att gå här. Jag har så ont i axlarna.
här. Man skulle ha ett pinball hemma. De är roliga. Mm. Det är svårt att sluta spela på en sån. Ja, det är det. Man bara, ah, men fan, jag kan nog lite bättre. Ja, men det är så jävla satisfying när det plingar och klonkar och... Ja. Vad är det här för konstigt? Man skulle bygga en sån egen egentligen. Om man har såna digitala pinballs. Och så har man bordet så lite snett. Fast det är en tv. Ah. Kopplat till en Raspberry Pi eller någonting. Och sen kör man emulator då. Ja, du tänkte så, ja. Med två knappar inkopplade på varsin sida. Så borde man kunna bygga ett digitalt pinball. Det borde definitivt gå, ja. Det känns som att det nästan finns redan. Ja, då har ni en byggidé. Ja. Om ni vill. Går vi rätt nu? Vi går inte mot portalen. Jo, det gör vi visst det. Jo, men det gör vi, va? Ja, det gör vi fan i mig. Bara över kullen här då. Sen vet du fan. Ja, för det var ganska nära. Ja. Vi ska ju ha shroomlights. Det var en grej att sätta ut det. Ja. Och sen hade jag missat den där med soul torch / soul lantern också som jag vill göra. Precis. Det blir tända eld och sen göra en soul torch. Ja, soul torch. Eller var det en campfire? Nej. Nej, soul torch och... Vad för fan gör vi här? Jag vet inte. Har du båten med dig? Mm. Vart kan vi hoppa ner då? Ja, här. Fast då hamnar vi i lava kanske. Nej, det tror jag inte. Okej, ska vi... Ja, nu kör vi då. Ja. Båt är bra i nedder. Det är svinbra om det inte åker ner i lava. Ja, då är det svindåligt. Ja, hatat då. Ja, det var den här roliga biomen, ja. Just det. Sen är den ju lite längre ner, den här jäkeln. Så vi får gå ner. Där är den ju. Portalen. Yes! Yes, queen! Vi kom ut vid en fortress också. Den har vi inte heller kikat på. Där är den, ja! Nej, vi behövde ju inte det. För vi har ju fixat allt i fortress. Ja, precis. Till och med Widerhuvud. Men det kan finnas loot där. Oh! Det var där. Jag visste exakt vad du gjorde där. Jag behövde inte ens titta. Jag hörde bara klonk, klonk. Wow! Ska du ut där? Nej, det ska jag inte. Varför ska jag där för? Nu ska vi hitåt. Till en röd skog någonstans. Kan vi göra typ en... Har du block så kan jag en bro över? Ja, det har jag nog faktiskt. Jag plockade upp rätt mycket där. Ja. Gud, vad jag är kissnödig. Ska jag speedbridgea? Ja. Jag har ingen aning om hur man gör. Men det är typ varannan. Jag har absolut ingen aning om hur man gör det. Jag vet att man ska släppa skift i alla fall. Det är det enda jag vet. Men det gick inte så bra. Nej, det vågar man ju inte. Nej. Nej, och speciellt inte typ över lava eller någonting. Nej. Tokigheter. Sånt där håller man bara, inte på med. Det är bara han gröna, glada gubben. Creepersoid. Creepersoid, ja. Nej, men det finns Grinchen. En YouTuber som har grön skin med någon glad gubbe på magen. Jaha. Tittarna kommer skriva. Han gör sånt. Han är bra på att tajma MLG jumps och sånt. Aha. Å andra sidan har det kommit fram till att någon av hans speedruns var fake. Okej. Men annars är det bra. Ja, annars är det jättebra. Ja, här var det. Jag har sett. Ja, här var det bro, ja. Massa video på såna här fake speedruns. Aj! Oj då. YOLO. Folk måste ju tro att jävlar, att andra inte kan Minecraft. Bara spånar in saker och gömmer kister och grejer. Ja, men kanske när det är så här, när man byter med piglins. Åh! Oh! Nice! Gött! De får oändligt med typ enderpearls. Ja, så bara, oj, här hittar jag en kista med full netherite armor. Ja. Vad nice! Climb on weeping vines, nice. Oj, det bara ligger delar till en ändportal här löst på backen som jag kan plocka upp och sätta ut. Det är så här skitdumma grejer. Portalblocken. Ja. Det har väl ingen gjort på riktigt. Jo. Nej. Ja, alltså, men jag tror ju att det är barn så här som inte riktigt tror att andra vet om det. Jag vill TikTok-klipps för att skämta om det. Hoppas i alla fall det är ingen som gör det på riktigt. Nej, det var ju så här fulla videor med speedruns. Fulla människor. Fulla människor kan det definitivt också ha varit. Mm. Man vet inte riktigt. Så där då. Nu tog jag en sån logg här. Ja, det är bra.
Det skulle man göra. Vi har en grej kvar att göra. Som jag har med... Jag. I am Root. Är det sån här? Ja. Som har att göra med trä. Och det stod att jag har 15 av 16 av det här. Vart ser vi den? Du tittar på building. Och sen är det... Professor Oak. Det är som en oak-sapling. Craft every item made out of oak wood. Oj. Den borde ju inte vara så svår. Nej, jag tänker vad det kan vara för någonting som fattas. Kan, och sen, slabs och trappor där vi har gjort. Och sen samma med spruce. Jag har 12. Ja, så samma spruce, ja. Men vi skulle bara kunna crafta allting. Ja, precis. Det vi gör plankor och sen... Det kan ju inte vara så jäkla svårt. Nej, och det måste vara logs. Eller, ja, precis. Det måste vara plankor när man gör oak. Det kan inte vara en pinne, för det är ingen ekpinne. Nej, nej, precis. Så det är ju inte stegar till exempel. Nej. Eller kister skulle jag tro heller. Så det är bara att söka på oak? Ja, exakt. Ja, men det där skulle vi kunna göra. Man gör en där och så bara fungi. Ja, jag tog en svump. Men vad kan det vara för någonting som man gör av oak? Det är ju allas fens och sånt. Ja, fens, fensgate, skyltar, dörrar, knappar. Ja, just det. Pressure plate. Kanske, nej, inte pressure plate va? Eller är den färgad nu för tiden? Ja, det är den. Då är det den också, antar jag. Nu för tiden har varit jättelänge, tror jag. Jag har ingen aning. Jag har alldeles för dålig koll på pressure plate. Nej, du bryr dig inte. Nej. Säg som det är, du hatar det här spelet. Ja, fan, inte min grej riktigt. Aldrig spelat Minecraft i alla fall. Nu ska vi se om vi hittar tillbaka då. Ja. Helst ja, samma väg. Vi har ju portal till öknen om vi vill ta det i något avsnitt här framöver. Det har vi. Det har vi. Ja. Vi sparade ju den lilla wackaren där. Ja. För vi har fler grejer att göra i öken och i savann. Mesa också om vi nu behöver den här... vad heter det nu då? Platå. Platån, ja. Och by. Och by, ja, precis. Så att vi har att göra. Vilket håll var det nu då? Var det däråt? Vi har gått för långt. Jag har gått för långt! Jag bara sprang efter dig. Ja, men vi gick här förut för att jag följde de här blocken jag satt ut. Jaha, du. Ja, här är det i alla fall. Ja, men vi skulle väl inte dit nu? Jag tyckte du sa det. Nej, det då nu. Är det ditåt, ja. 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 Skönaste vore att bara göra en väg man bara går på. Ja, över solsänden i alla fall. Ja, bara gräva genom berg och broar över lava hav. Ja, så att det blir rakt. Mm. För jag har, alltså, springer runt i nätet är inga problem. Men solsänden är så tråkig. Mm. Men jag måste nog säga att basalten är värre. Ja, med lavan och så, ja. Ja, här är ju inte massa random hål man ramlar ner i. Här går det bara långsamt. Och inga magma... kräm. Nej, precis. Inga magma kräm i ögonen. Magma kräm i ögonen. Det svir. Ska vi gå upp här? Ja, kan vi göra. Fast fan, de där kommer att slå mig. Nej. Gör de inte? Nej, de där slås inte. Om du inte slår dem. Okej. Okay. Det är ju ifall du har gjort dem arga, men då borde de skrika nu. Ja. Så. Aha. Det är en jättar där nere, ser jag. Ja, det är han letar efter oss att skjuta på. Eller slå. Det är ju en... Pugglin. Vilken jobbig väg jag gjorde. Ja, det var... det funkar. Ja, vi kom ju fram i alla fall. Mm. Vad sugen blir på att ta kvarts. Min pickaxe är så jäkla trasig. Ja, vi kan stanna och göra det här lite grann. Ja, då gör vi det. Det ser så lockande ut. Ja, men det är skönt att laga grejerna. Det är, jag skulle vilja få XP och att den lagas. Men nu får jag bara lagning. Jag tycker det är ganska schysst ändå. Ja, det är trevligt att man kan laga grejerna på det här viset så pass enkelt. Ja. Vad är det för? Ja. Innan mending. Jag kommer ihåg när... Potionen kom faktiskt. Vi gjorde ju video på det då. Var det då vi gjorde brygghuset? Ja, det gjorde vi kanske, ja.
Men vi gjorde en tutorial-video på när det var innan, i en sån här snapshot. Aha! Minns, jag tyckte det var så coolt för det var som Skyrim och sådär. Ja, med potions, ja. Ja. Har du kört igenom Skyrim? Nej, för helvete. Har du inte gjort det? Nej, för tusans helvete. Ah, fan! Det har jag gjort 2 gånger. Ja, jag har inte tålamod för sånt spel. En gång gjorde jag det innan jag köpte det och en gång gjorde jag det efter jag köpte det. Jaha, bara pirata. Det var när det var nytt typ eller något sånt där. Det var back nu, in the day. Nu kan man ju köra Skyrim på typ allt. Ja, då spelar jag igenom hela spelet med typ såhär 20 fps. Ja. Skitdålig. På datorn jag hade när vi började spela in hade jag ju en stor bordsfläkt som trycktes in mot den för att det inte skulle bli överrättad. Ja, så hade du? Ja, jag hade öppnat upp sidan och så hade jag en bordsfläkt där. Aha, den har jag också gjort en gång faktiskt när jag hade, när min kylare hade gått sönder, min vattenkylare. Bara jag startade Left 4 Dead så bara... Oh, jävla vilket hål! Fan vad rädd jag blev. Sa flickan. En gång när min ena också vattenkylare gick sönder, för jag har haft typ så här 5 stycken som har gått sönder. Och det var på vintern, kommer jag ihåg. Och jag fick blue screen varenda gång jag renderade en video. Jag lyckades inte rendera, så att jag tog bort sidan, hade fläkt på, fönstret öppet så att det var minusgrader här inne och så satt jag med jacka och mössa och rendera. När du renderade, ja det var fan. Det var, då kämpar man. Ja, det var det jag hade att välja på för att få klart videon. Och nu lägger man en hel månadslön på en dator. Ja, fy fan. Det funka. Ja. Ja, det är bedrövligt vad det är dyrt. Ja, tror jag köpte min... Ja, det var väl en 30 000 kanske. Jag gav 55 för den här. Och den, ja. Är, och den är dålig nu. Och det är bara 3 år sedan. Jag behöver en ny. Just det. Dålig tror jag inte den är. Jag får ofta problem med spel och FPS-drops och grejer. Mm, har du byggt den själv? Nej. Den är färdigköpt. Ja, men då är... Jag har valt delarna, men det är inte jag som har monterat delarna. Nej. Det har du köpt på Inet kanske? Det är möjligt att det är faktiskt. Ja. Det är möjligt att det är. Vet jag känner till Inet. Det är bra skit där. Nästa gång blir det på en annan sida. Jaha. Ja. Hoppas jag. Jaha. Ja. Ja, hoppas jag. Men hoppas att de säger hej, vill du ha en dator? Jaha, du menar så? Ja. Det har jag aldrig varit med om. Eller jo, då får man skicka tillbaka datorn. Ja, det... bara, vill du göra ett samarbete? Du får en dator, men du måste skicka tillbaka den sen. Och låna den. Ja, det hade jag ju aldrig gjort. Nej. Och sen bara, oj, jag hällde ut vatten på den eller whatever, någonting. Ja. Det hade jag inte vågat. Häll ut vatten? Varför skulle du därför? Nej, men typ, jag vet inte om man kanske är törstig och sen är man lite överdrivet törstig och sen bara, åh, vatten! Och sen råkar man spilla. Ja, just det. Det är lätt hänt, tänker jag. Hemskt! Ja, eller att det är en katt typ rännbajsar upp i fläkten på den eller någonting. Det kan, vad som helst kan hända. Ja, vad som helst kan hända. Ja. Katt kan rännbajsa. Ja, men för jag har ju så här galler uppe på till fläktarna, så om den skulle sätta sig och baja där, då är det ju kört liksom. Ja, det är det. Och sen bara, nej men nu vill jag ju nog inte ha det här samarbetet längre, så här får du tillbaka datorn. Låter det som en högst olämplig grej och ens... Alltså jag tror inte det kan hända. Det låg en grej på skrivbordet häromdagen och en katt. Katten kommer emot grejen. Grejen ramlar ner på knappen, på start, stäng av knappen på min dator, så hela datorn frös. Aha! Så att det händer dumma grejer ibland. Ja. Mitt i när jag satt och spelade också. Det var sjukt sörande. Jo. Ja, och stänger av mitt i en match. Ja, mitt i en match med SnowRunner. Åh nej, SnowRunner-matcher är ju så jävla viktiga. Ja, PvP, det har varit ju bannad i 7 dagar. Var det sant? Nej. Jag tänkte att de hade PvP i det. Jag vet inte. Det hade man nog kunnat haft. Ja, och krocka lite. Ja, Destruction Derby eller Race eller någonting i typ 5 km i timmen. Jag har inte gått samma väg hem, by the way, men du hittar hem själv kanske. Jajamän, jag hittar. Jag tog en ny väg, jag tänkte se vad som fanns. Hittar du något kul då? Nej, bara en basalt delta eller vad fan det var. Är du hemma? 80 block bort från portalen. Jaha, ja, men då så. Då ska jag göra så här och... Oj, Shroom Lightyear. Fick 8 stycken.
Skulle man sätta dig i riktiga världen då? Eller vad? Nej, det var bara att sätta ut den. Men vad fan? Vad fan? Shroom Lightyear, vad fan? Shroom Lightyear. Det är nästan som Buzz Lightyear. Ja, det har ingenting med Buzz Lightyear att göra. Nej. Men det är ändå ganska väl, så här, bra fantasi med alla... För de har ju döpt alla achievements. Typ bra fantasi. Ja, den där var ju inte så bra kanske. Fast å andra sidan så vet inte jag vad det här avsnittet kommer att heta. Så jag ska ju inte säga för mycket. Det kan heta Shroom Lightyear kanske. Det skulle det kunna göra till exempel. Ja, för att om så, jag känner din fantasi. Så. Så bra fantasi har jag så att det skulle absolut kunna göra. vad fick vi med oss? Vi fick svamp fick jag med mig hem från den här resan. Oj, jag har ju nog för högt upp. Det var ingen bra resa. Man får med sig svamp hem. Nej, fy fan. Då har det gått fel någonstans där. Har du varit på lustiga ställen i utlandet? Jag har varit och lussat har jag gjort. Ja, det har du verkligen gjort i så fall. Ålderdomshem. Ja, och fått svamp. Japp, det var... vill jag inte vara med om igen faktiskt. Det var ibland riktig... räcker det med att bara kliva in på ett ålderdomshem på man svamp. Bara, jag är sjuk nu. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej hej. Hej då.